går vi vidare med utsökningsrätten och ska titta på ärendegången vid ett så kallat utmätningsförfarande. Alltså när man med hjälp av Kronofogdens hjälp som borgenär ska få in pengar från en gäldenär som inte kan eller vill betala. Borgenär är alltså den som till exempel har lånat ut pengar. Gäldenär är den som har lånat pengar till exempel, eller skyldig pengar i alla fall. Och det här är en introduktion, en översikt över ärendegången, och sen kommer vi titta i separata delar i den här lektionen på de här olika nedslagen jag gör nu. Så att ni behöver inte tänka att ni ska lära er de här sakerna jag säger nu. Det här är ett sätt för att visa vad lektionen kommer innehålla så att ni har överblick över vad ni får lära er. Vi kommer börja prata om så kallade exekutionstitlar som man behöver för att kunna starta ett sånt här utmätningsärende. Och det gör vi i nästa slide här. Sen kommer vi prata om hur man gör när man ansöker om en utmätning hos Kronofogdemyndigheten. Så går jag igenom det lite grann som nästa steg. Och det här är då en tidslinje skulle vi kunna se på hur man kan tänka när man, om man ska göra en sån här ansökan och driva ett utmätningsärende. Och Kronofogdemyndigheten meddelar sedan gäldenären att det har inkommit en sån här ansökan, och då har gäldenären möjlighet att besvara det här och betala den fordran som uppkommit. Det kommer jag också säga lite mer om. Och efter det så kommer vi prata om att Kronofogdemyndigheten ska utreda möjligheterna för utmätning. Det är inte säkert att bara för att man har konstaterat att gäldenären är skyldig pengar så är det inte säkert att man kan starta ett utmätningsärende i alla fall, för det är inte säkert att gäldenären har någon egendom som kan tas i anspråk för att sälja. Det kanske inte finns någonting av värde. Ska jag också säga att det inte bara är egendom man kan sälja, man kan också utmäta lön, men det kommer vi till sen. Det vill säga att man tar lön direkt från en gäldenär. Så man måste utreda helt enkelt om det finns egendom som man kan ta i anspråk. Finns det inte det så är det ingen idé att köra hela den här processen. Och sen om det finns sån egendom så beslutar KFM, alltså Kronofogdemyndigheten, om utmätning. Och sen genomförs utmätningen. Och det kommer också då lite mer i detalj gå igenom hur det görs och vad man ska tänka på där och så. Så att alldeles strax tar vi tag i exekutionstitlarna.